2141, de som tycker om såna stora hårddiskar. Kanske ni har hört talas om det här nu. Terabyte och gigabyte och såna. Okej. Okay. Prefixet T, om ni tittar på er formelblad så får ni tera. Prefixet G, får ni G som är stort G som är giga. Och tera, det är 10 upphöjt till 12, alltså 12 nollor. Och det är biljoner egentligen man kan prata om det. Och giga motsvarar 10 upphöjt till 9 eller miljarder. Och sen ni skulle ha dataskivor. Hur många dataskivor på 50 gigabyte värdera motsvarar en hårddisk på 3 terabyte? Och det kan vi väl använda där. Om man tittar på hur många data, det betyder att vi skulle dividera det. Alltså vi ska på något sätt dela upp 3 terabyte i 50 gigabyte. Så vi har 3 terabyte betyder 10 upphöjt till 9. Nej, 12, förlåt. Så var det 12 tera, ja. 12 dividerat med 50 gånger 10 upphöjt till 9. Så har man 3, 50 gånger 10 upphöjt till 12 minus 9. Vad har vi nu då? Så 3 50 delar plus här med 10 upphöjt till 9. 3 menade jag. 10 minus 12 är 9. 12 minus 9 är 3. Så har vi. Den här är 10 upphöjt till 3. Har ni lärt redan att det här är 1000. Så 3 multiplicerar med 1000 är 3000. Dividerat med 50. Så har vi de 2 nollorna, så 300 dividerat med 5 är 60 stycken. Så om ni har 50 stycken, 50 gigabyte. Och ni har 3 terabyte stort hårddisk. Så det betyder att ni ni har 60 stycken sådana motsvarande då. Och det kanske ni som är gamer då. Så förstår ni hur stor kan ni använda om ni har 3 stycken hårddiskar i er dator, speldata. Det är mycket som ni kan spara eller hur mycket utrymme ni kan använda om ni har 3 terabyte.